Medelvärdet av x och y är lika med 16. Medelvärdet av 20 och z är lika med 30. Vad är x plus y plus z? Och här då så får vi titta här. Jag skriver x plus y genom 2. För när jag tar medelvärdet så adderar jag talen och sen dividerar jag med 2. Och det här är lika med 16. Så sen så multiplicerar jag med två på båda sidan. De två tar ut varandra och jag får x adderat med y. En lika med 16 gånger 2. Det här då blir 32. Sådär. Sen då tittar jag medelvärdet av 20 och z. Så 20 adderat med z genom 2. En lika med 30. Jag, adderar, eller förlåt, jag multiplicerar med 2 på båda sidor. Så får jag 20 adderat med Z är lika med 60. Sedan subtraherar jag med 20 på båda sidor. Då får jag att Z är lika med 40. Sådär. Så nu vet jag då är det att X plus Y det är lika med 32 plus z som är lika med 40. Så det här är alltså 32 adderat med 40. 40 plus 30 det blir 70 och så sen den här tvåan. Det blir 72. Så svarsalternativ D.